Hej där, det var Lars Styrendal här igen. Tack för hjälpen med undersökningen. Perfekt att så många av er gick in och hjälpte mig och fyllde i informationen. Jag hoppas jag ska kunna använda den till att göra det bättre för er. Vi kommer titta på den lite snabbt om en stund, men jag tänkte vi ska börja med en annan grej som är lite rolig. Det handlar om finansiering. Förra våren i april så hittade jag ett intressant objekt som jag blev nyfiken på och gärna ville köpa. Parallellt med det här objektet jag hittat så jobbade jag med att mjuka upp en investerare som jag hade. Han hade nämnt ett par gånger att han var beredd att låna ut pengar, så jag försökte ta reda på hur mycket och vad jag kunde göra för att få honom att faktiskt ställa upp. Utöver det så besökte jag banker. Jag hade hittat objektet jag ville ha, så jag var tvungen att ta reda på hur mycket jag kunde få i lån. Jag besökte 5 olika banker. Jag fick lånevillkor på mellan 55 och 75% belåning. Och räntorna låg mellan 2,5 och 4%, eller 2,75 och 4%. Bäst var då 75% belåning till omkring 3% ränta. Då behövde jag 25% egen insats. Och det motsvarade vid tillfället 500 000. Min investerare som jag hade börjat mjuka upp hade jag bara fått till 400 000, så jag fattades alltså 100 000. Det var pengar jag inte hade. Så jag fick börja förhandla. Vi förhandlade fram och tillbaka där jag försökte få ner priset så de där 400 000 skulle motsvara 25% och räcka som egen insats. Till slut så ger de här lite svåra säljarna med sig. Samtidigt så kommer de med ett motbud. Just då visste jag inte hur bra det var, men så här i efterhand har jag förstått att jag gjorde lite av ett misstag som inte accepterade deras motbud. Det de ville göra istället, det var att gå ut med topplånet själva. Alltså att de som sålde huset jag ville köpa finansierade topplånet genom att ligga kvar med 500 000 i huset. Jag hade då inte behövt använda min investerare utan kunde istället tagit honom till att köpa en annan fastighet. Och sen använt säljarna till att finansiera det här huset jag köpte istället för att använda investeraren där. På så vis hade jag ju kunnat köpa 2 fastigheter istället för en. Jag hade betalat lite mer för den här fastigheten som jag nu köpte. Men jag hade ändå gjort vinst på den. Så det hade egentligen varit oväsentligt. Eftersom jag hade betalat av topplånet med pengarna jag tjänade på fastigheten. Så jag hade växt fortare om jag hade använt den här säljarfinansieringen istället. Omständigheterna just då var att säljarna var stora fastighetsägare. De hade massa fastigheter runt om. Och höll på att avveckla sitt bolag. Så det var ganska motiverade säljare med mycket pengar. Och det var så tillvida relativt ofarligt för dem att ligga ute med lite pengar. Jag sa alltid till att vara professionell, jag var alltid väldigt trevlig och jag sa till att vara påläst. Det gav dem ett gott intryck, vilket gjorde att de förmodligen kände sig trygga med att låna ut pengar till mig. Vi ska ta och gå igenom lite mer om den här typen av finansiering senare. Men innan vi går dit så tänkte jag att vi ska kolla över resultaten från undersökningen ni gjorde. Så ni får se vad det blev där. Vi har lite diagram här. Längst ner ser ni siffror i procent. Så mellan 0 och 30% till vänster och 0 och 25% till höger. Och så ser ni ju när jag har klickat i. Ni vill veta mest om fastigheter och ni vill helst ha det genom nedladdningsbara dokument. Ni tycker allmänt information om investeringar, fastigheter och entreprenörskap är intressant genom video och nedladdning på dokument. Och det är ganska fint för det är väl ungefär så vi jobbar idag. Så vi kör väl på ungefär som vi har gjort tidigare. Något vi kanske kommer ändra på det är det här med nyhetsbrev. Över 85% av er vill gärna haft ett regelbundet nyhetsbrev. Där jag varje månad skickar väldigt vass information till er som ni kan använda i er business redan nu. Och jag tycker det är ganska kul att jobba på och göra något lite seriösare varje månad som jag skickar ut till er. Så det är inte omöjligt att jag sätter fart med det ganska snart. Vi ska se vad som händer. Så tack än en gång för att ni hjälpte till med undersökningen. Det underlättar för både mig och jag hoppas det ska bli bättre för er också. Nu så tänkte jag att vi ska ta och gå vidare med och se hur man kan använda det här med säljarfinansiering i verkligheten om man skulle ta och köpa ett nytt hus idag. Några av alla fördelarna är bra att veta om, så du har anledning, alltså du måste kunna motivera säljaren att ligga kvar med pengarna. Och det finns rätt många fördelar, fler än de jag har tagit upp här, men vi ska börja med dessa. Och då har vi sånt som att sannolikheten att en affär blir av, den ökar ganska väsentligt. Man kan tillsammans forma villkor för ett lån. Alltså designa ett lån som passar båda, där båda tjänar pengar. Där båda tjänar på att nyttja det här systemet. Köparen kan slippa alldeles för dyra topplån och säljaren kan få bättre betalt för fastigheten. Fler fastighetsaffärer kan genomföras och man slipper utomstående investerare.
Köparen binder inte lika mycket av sitt eget kapital och säljaren kan få bättre avkastning på sin investering i och med att han dessutom får ränta på pengarna och inte bara det som huset är värt. Det är ett par saker att se upp med. Jag tycker man ska akta sig för att skriva dåliga kontrakt. Det kan trassla till det. Kontraktbrott ska vara dyrt, så skriv bra kontrakt och följ dem ordentligt bägge två. Gå inte med på för dåliga lånevillkor. Alla ska tjäna på det. Både du och säljaren ska vara nöjda. Och köparen kan ju eventuellt ha svårt att klara betalningarna. Det är ju i så fall för att ni har skrivit för dåliga lånevillkor. Så gör inte det. Se till att du tjänar pengar varje månad på fastigheten. Även efter du har gjort alla betalningar och amorteringar. Hur går man då tillväga tro? Jo, man får ju börja som vanligt med att hitta ett intressant objekt som man vill ha. Som man är intresserad av. Så får man etablera en kontakt, det vill säga ringa mäklaren. Man får försöka lära känna mäklaren och sen därigenom lära känna säljaren. Och när du väl har kontakt med säljaren så försök ta reda på hur motiverad han är att sälja. En motiverad säljare är ofta lättare att förhandla med. Så får du gå på visningar, kolla så huset är något du faktiskt vill ha. Ta reda på allt du behöver för att kunna göra affären. Och sen också se till att gå och få reda på hur mycket du får låna av banken. Så du vet hur mycket säljaren skulle behöva ligga kvar med. När du är en bit in i processen och har en god relation till säljaren. Då tycker jag du ska ta och fråga honom vad han kan göra för att hjälpa dig. Ett bra sätt att fråga som inte målar upp dig som en idiot utan så du fortfarande visar att du har tillgång till lite kapital och inte är helt bakom flötet. Det är att säga att om jag ska gå in med så mycket eget kapital som krävs nu så blir affären för dålig för mig. Så jag skulle vilja att vi löste någonting tillsammans där du ligger kvar med lite pengar. Det här kan gå bra och det här kan gå dåligt. Det är svårt att säga innan. Om du vill öka oddsen lite så kan du till exempel erbjuda att betala lite mer för fastigheten. Du kan försöka ge lite säkerheter. Om det är i form av en bil eller om du får föräldrar att gå i borgen eller vänner att gå i borgen eller något åt det hållet. Så måste du också alltid visa en väldigt självsäker fasad. Du måste berömma och uppmuntra säljaren så han känner sig liksom glad i hågen. Det är skönt och det funkar bra att etablera en bättre kontakt om man alltid är trevlig. Och folk har stora egon så lite komplement det gör nytta. Också viktigt att du ger ett gediget och pålitligt intryck. Och sen så får du ju aldrig bli besviken när det inte går. Det finns alltid fler chanser. Så det kanske funka på 1 av 10 försök. Det kan gå på 5 av 10 försök. Det kan gå på 8 av 10 försök. Du får kämpa på bara. Och det är så det går till. Ibland går det som sagt, ibland går det inte. Möjligheterna finns där. Jag berättade ju om det här i början av den här lilla videon. För jag blev erbjuden att köpa genom säljarfinansiering. Och då letar jag inte ens efter. Så det finns ju motiverade säljare ute där. Så bara vi söker lite och jobbar lite så kan vi hitta dem. Och så envetenhet. Ge inte upp utan var lite enveten så kommer det gå bra för dig. Fler sätt att finansiera finns ju givetvis. Många fler. Jag köpte mina 4 fastigheter utan att sätta in en enda krona i eget kapital eller av mina egna pengar. Jag har alltså inte spenderat någonting utav det som jag har haft i min plånbok. Utan det är banker och det är investerare och det är familj och det är mängder med fina metoder som går att använda. Jag tror att minst 80% av alla er som är här och läser detta och ser på detta skulle kunna använda någon av de metoderna som jag beskriver för att förvärva en fastighet. Så därför tycker jag ni ska ta och ladda ner det här dokumentet, läsa det noga och så lägga till då den här informationen vi gått igenom videon. Genom att använda något av alla de här sätten så är jag övertygad om att ni kan göra en bra affär ni också. Utan att använda några andras pengar, utan att använda några av era egna pengar menar jag såklart. Förlåt mig. Så där är vi, tack för denna gången. Jag hoppas ni har haft nytta av den här informationen i videon. Och om ni har möjlighet så skicka gärna ett mail. Och berätta vad ni tycker om den här typen av video som vi har spelat in här nu. Jag har inte gjort sån här video innan där vi powerpointar av oss. Jag vet inte om det fungerar för er eller om det är för tråkigt. Så ta och skriv ett mail till mig och säg vad ni tycker om ni har möjlighet till det. Och sen så laddar ni ner dokumentet bara genom att klicka på knappen här nedanför. Så hoppas jag vi hörs snart igen. Tack för denna gången och tusen tack igen för att ni hjälpt till med undersökningen. Ha en bra vecka så hörs vi snart.